Idag är det jag som bjuder på mat och det blir en härlig sallad med varm lax och belugalinser. Vi börjar med linserna. De här behåller formen väldigt fint. De absorberar också smaken väldigt bra, så därför kokar jag dem i grönsaksbuljong, vilket blir jättegott. Jag vill ha lite extra syre i salladen. Därför väljer jag att snabbpickla gurkan. Salt, socker och vinäger. Det här är ett perfekt sätt att pickla om man inte har tänkt på att göra innan. Så blanda in allting och låt det stå när den ska koka sparrisen. Och den ska vara så här al dente och härlig. Och så till den här salladen kommer vi ha en senapsvinägrett som är otroligt god och härlig. Skånsk senap, lite honung för sötman, citron, både skal och zest och härlig dill. Den här rätten är egentligen väldigt enkel. Det enda som tar tid är belugalinserna. Sen toppar vi med laxen. Jag tror att alla i familjen kommer att älska den här.